kom ut och sa att planen var ändå ok, kändes det som. Och ja, började se att det trillade in lite folk, så när man gick ut på line-upen där så var det riktigt skönt. Riktigt roligt. Hur summerar du den här matchen? Ja, det var en svår match. Vi mötte ett väldigt disciplinerat, bra defensivt lag som gör det svårt för oss att stänga ytor och vi ligger på omställningar. Och det är lite grann det här, det kommer att se ut lite också. Så att, det var inte givet, men vi kämpar väldigt hårt och vi har spelare som kan avgöra matcher. Och det är någonting som vi är inte bara ett spelskickligt lag, utan vi har spelare som kan kliva fram och göra det lite extra också. Så att, det var det som avgjorde idag. Hur viktigt tror du att 1-1 målet var innan paus? Jo, det är jätteviktigt. Alltså, för moralen såklart. De klart kommer in också och hänger med huvudet istället för att de är... Så det ger en effekt. Men sen för vår del, så oavsett om vi hade fått det, vi kör ju 90 minuter oavsett. Så att vi hade ändå fortsatt öst på. Vi har ju ändå varit ett lag, och man ser nu, vi vänder matchen. Vad fick ni för instruktioner i alltid då? Ja, men det var ju fortsätta. Det är klart, det var ju lite grejer taktiskt som vi skulle se upp för. Och, både defensivt och... Sen offensivt, vad vi skulle leta efter, att vi skulle hitta in lite mer bakom dem och så här, så vi inte bara spelar fot hela tiden, så att de kunde ligga och stöta. Och det var det de ville. Så lite sådana grejer var det. Vad säger du om just frisparksmålet där? Ja, det är så jävla snyggt. Alltså, det är ju Del Piero när han lade sina frisparkar. Han har riktigt fin fot. Han gör det på träningarna också. Om man inte har något för sig, kommer man inte kolla en träning efter, så står han och lägger in likadana på träning. Så han har bra fot. Ja, 3 poäng. Hur viktigt tror du det är med en sån här start? Det är jätteviktigt. Det är det. Sen är det vi är konsekventa. Vi ska bli bättre under hela säsongen. Vi kommer vara bättre om augusti, september. Ska vi vara ett bättre lag än vi idag och hela tiden. Så att, fokuserar vi på det, så kommer vi också ta 3 poäng. Så att vi tar en match för taget. Nu ska vi åka till Värnamo och slå dem och ta 3 poäng där nästa gång. Vad säger du om inramningen här idag med fans och supportrar? Ja, det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Hela översektionen var fullsmockad med... Det är så mycket passion alltså. Det är... Bara jag tänker på det, man blir så glad alltså. Så det är det fotboll handlar om. Passion alltså. Det sprider sig verkligen på planen också. Så det är ett stort tack till alla supportrar. Tackar så mycket. Tack själv.